Det här kommer vara kanalens mest hembygdsinriktade avsnitt. Du kommer få uppleva hela 16 gruvor i olika former, dessutom i rangordning efter besöksvärdet enligt mig. Under 60 år bröts över 500 000 ton mineraler i Österåker. Det här är jakten på det vita guldet. Du kommer få uppleva hela 16 gruvor i olika format, dessutom i rangordning efter besöksvärdet enligt mig. Rankningen är en summering av besöksvärde, historiskt värde, mineralvärde och nördvärde såklart. Men med större vikt på besöksvärdet då filmen ska uppmana till egna besök. Men om du inte orkar eller har möjlighet att besöka alla 16 ställena finns det ett längre avsnitt med mer klipp tillgängligt för medlemmar på kanalen. Avsnittet spänner sig mellan högt och lågt, allt ifrån gropar i skogen till Tredje riket och kalla kriget. Men vad var det då det vita guldet som titeln nämner? Jo, det är fältspat, en mineral som huvudsakligen har använts för 2 ändamål. Och när efterfrågan var som störst uppstod det nästan som en guldfeberliknande jakt och man grävde på många platser för att hitta mineralen. Gruvverksamheten i Österåker pågick från 1885 till 1946. Den sammanlagda produktionen var 220 000 ton fältspat och 290 000 ton kvarts. Brytningen skedde från början av tillmakning, det vill säga med eld och vatten för att åstadkomma sprickbildning i berget. Senare användes tryckluftsborrning och sprängmedel. Värdefulla mineraler som fältspat och kvarts används som råvaror i olika produkter. Fältspat används främst vid porslins- och glastillverkning samt i rengöringsprodukter. Kvarts användes som ingrediens vid järnframställning. Idmansgruvorna hamnar på första plats då de är de enda gruvor man fysiskt kan gå in i och utforska. Ta gärna med ficklampa och stövlar. Brytningen här i gruvan startade i början av 1900-talet. 1925 tömde man gruvorna på vatten och nya brytningar påbörjades. Hur mycket som bröts här är osäkert eftersom produktionen inkluderades i redovisning av Härsbackas brytning. För er som verkligen gillar bergrum och gruvgångar så finns det faktiskt ett ännu maffigare besöksmål, men mer om det senare i avsnittet. Om ni vill besöka gruvorna själva så finns det länkar till Google Maps i varje kapitel som du hittar längst ner i beskrivningen av avsnittet. Idsättargruvan ligger bara ett stenkast från Idmansgruvan. Brytningen här började 1917 när man upptäckte mineralfyndigheter vid en brunnsgrävning. Det här är Österåkers näst största gruva och brytningen pågick här mellan 1918 och 1927 med en sammanlagd produktion av 37 000 ton fältspat och 25 000 ton kvarts. Gruvan var ett öppet dagbrott som var 60 meter långt, 25 meter brett och hela 78 meter djup. Spåren av gruvverksamheten överskuggas idag helt av gruvans senare historia som beredskapslager av flygbränslet under kalla kriget. Drivmedelsanläggningen var aktiv mellan 1948 och 1978. Flygbränslet intogs vid Flaxenviks oljehamn via tunnlar och rör runt om hela området. Jag placerar Idsättargruva som nummer 2, framförallt för gruvans senare historia samt närheten till Härsbacka gruva och all spännande infrastruktur i närheten. Idag är gruvan fylld med vatten och rester av det giftiga flygbränslet. Men om du tyckte det här var spännande, ta gärna en titt på avsnittet om oljelagringen i gruvan så får du bland annat se vad som döljer sig under marken. Länk finns här uppe till höger och nere i beskrivningen av avsnittet.
Härsbacka var Österåkers största gruva och Sveriges tredje största fältspatsgruva. Anledningen till tredjeplatsen är att gruvan är helt otillgänglig idag och en miljöfara från gruvans senare historia. Men mer om det alldeles strax. Det här är en rejäl gruva med komplexa gruvgångar och djupet är hela 140 meter. Den stora behållningen idag är infrastrukturen ner mot Isätraviken. Här kan man fortfarande se smedjan, banvallen, dynamitkällaren och resterna av stenmjölskvarnen. Mineralfyndigheterna upptäcktes av en slump vid en dikesutgrävning. Produktionen i gruvan pågick under 2 tidsperioder. Man bröt 106 000 ton fältspat och 230 000 ton kvarts. Från gruvan transporterades stenen med järnväg ner till Isätraviken där kajen och malverket och andra byggnader fanns. Ett bergrum sprängdes ut på 30-talet som skulle magnetisera stenmjöl, men man lyckades inte få bergrummet tillräckligt torrt. Kvaliteten på kvartsen i Österåker var hög och var hett eftertraktat internationellt. Främst av Tredje riket för deras stålindustri som var i upprustningsläge under 30-talet. Rykten om att man använde kvartspulvret från Härsbacka som ballastgranater i Tyskland under andra världskriget är säkert bara ett rykte. Men det var många lastfartyg från Tyskland som hämtade fältspat och kvarts från Härsbacka under många år. Under andra hälften av 1900-talet användes det enorma gruvschaktet för att beredskapslagra tung brännolja. Hela 160 000 ton olja rymdes i gruvan, vilket har satt sina spår och gruvan är idag helt otillgänglig. Och området runt gruvan är inhägnat idag. Nu har vi kommit till Järsätra och det här öppna gruvhålet tog lång tid att hitta, i alla fall för mig. Bäst är att parkera vid Domarudden och ta sikte på 10 km spåret. Snabbast är nog vänstervarvet mot Vindsjön. Gruvhålet är cirka 10 gånger 15 meter och 10 meter djupt och det finns fina spår av verksamheten runt om med varphögar och diken. Järsätra får sitt höga betyg tack vare det imponerande gruvhålet och dess svårtillgängliga läge långt ute i skogen. Hålet är idag vattenfyllt så var försiktig vid gruvkanterna. Inga uppgifter om produktionen finns tillgängliga idag, inte heller när man bröt, men gissningsvis runt början av 1900-talet. Här ligger ju fältspaten nu, kolla här, titta! Vilken klump! Oj! Vilken fin sten! Det här är då Gruvdalen och precis som föregående mineralfyndighet så ligger Gruvdalen långt ute i skogen, cirka 1,5 kilometer nordväst om Skeppsdal. Gruvhålet är 10 gånger 10 meter och cirka 10 meter djupt. Inga produktionsuppgifter finns tillgängliga här heller. Men gruvan har på senare år faktiskt uppmärksammats då man har upptäckt sällsynta mineraler i varphögarna. Gruvdalen förtjänar 50-platsen främst för upptäckten av mineralerna i högarna. Men dessutom finns det en rejäl vacker skog runt omkring och skogspromenaden höjer betyget avsevärt. Nu börjar vi bli riktigt nördiga för detta är de facto ingen gruva. Det här är en så kallad skärpning, det vill säga en provbrytning. Här kan man i princip komma riktigt nära utan att märka något, men om man är lite påläst så kan man se spåren tydligt. Nära stranden av Valsjöns sydvästspets finns en mindre grop, cirka 4 gånger 3 meter och 2 meter djup. En tydlig varphög sträcker sig ner mot Valsjön, men mycket mer än så är det inte. Det finns inga produktionsuppgifter här heller. Sjätte placeringen motiveras av hög nördfaktor och vacker natur runt omkring, samt närheten till nästa objekt, skärpningen Valsjön 2. 50 meter väster om Valsjön 1 finns ett liknande stenbrott, betydligt mindre uppenbart, men konstiga formationer på stenarna runt omkring samt borrspår vittnar om historiken här. Har du tid över kan du fortsätta promenaden längs bäcken ner till Margretelundsvägen där rester av kommunens första vattenkraftverk fanns, som försåg Margretelunds slott med el för väldigt länge sedan. Lerviks gruva är relativt stor, hela 38 meter djup och 45 meter lång och bredden cirka 10 meter. Men idag finns det inte mycket kvar att titta på.
En varningsskylt för gruvhål finns på parkeringsplatsen och strax bakom skylten ser man tydligt att man fyllt igen hålen efter verksamheten. Även parkeringsplatsen var tidigare ett gruvområde. Berget blottades 1895 och brytningen startade året därpå. Gruvan bröts mellan åren 1896 till 1897 och ytterligare en period 1901 till 1910 samt 1912. Utskeppning skedde då vid ångbåtsbryggan här nere och totalt bröts ungefär 8000 ton fältspat och 2000 ton kvarts. På plats 9 så har vi Hacksta. Så om du har promenerat eller joggat runt Eliusspåret i Hacksta har du förmodligen inte lagt märke till den tydliga varphögen på vänster sida cirka 300 meter före målgången. Och en bit längre bort in mot berget finns det faktiskt ett vattenfyllt gruvhål. Men kom inte enbart hit för att se gruvhålet. Men om du ändå ska ta en tur i spåret kan det vara värt att ta en titt. Svinninge gruva hamnar på 10:e plats och var den 3:e största gruvan i Österåker och bör väl kanske rankas bättre än en 10:e plats. Men anledningen till den höga placeringen i spåren av den relativt stora gruvverksamheten är nästan helt bortraderad idag. Det som finns kvar att se idag är ett större vattenfyllt hål. En linbana på 700 meter byggdes för att lasta fartygen ute i Täljeviken. Linbanan gick via ön Fårholmen och sen vidare ut i viken för urlastning. Som bilderna visar var det en imponerande verksamhet med separat fabrik för framställning av stenmjöl. Svinninge gruva bestod egentligen av 2 gruvor och det är den största av dem som fortfarande kan ses idag. Den mindre gruvan låg närmare vattnet och inga spår av den finns kvar. Verksamheten i Svinninge inleddes 1885 och fortsatte med några avbrott fram till 1919. Produktionen i båda gruvorna uppgick till cirka 27 000 ton. Man har under många år provbrutit på en hel del ställen runt hela Svinninge och vi ska nu ta en titt på dessa. Uppe bland bebyggelsen på Svinninge-Uddsvägen ligger 2 stycken övergivna stenbrott. Båda är cirka 8 meter långa, 3 meter breda och 3 meter djupa. Ingenting man märker om man går förbi. Därav den höga placeringen. Å andra sidan gäller det de flesta av de här mindre försöksbrytningarna. Men om du redan är i Svinninge så kan det vara värt besväret att komma hit. Nu är vi ute i skogen igen och egentligen borde denna och föregående få kanske bättre placering. Framförallt för att det finns så många skärpningar runt om samma område i Svinninge. I norra höjdsluttningen norr om Svinninge finns en sträcka av cirka 60 meter 3 stycken små stenbrott. De är ungefär 3 gånger 3 meter breda och 1,5 meter djup. Inte superintressant, men om du ändå är i närheten av Svinninge så ska du definitivt ta en titt. Ja, det här är lite same på föregående skärpningar, det vill säga samma sak. Men mer sly och buskar runt de här skärpningarna och blir mer faktiskt svårupptäckta på sommaren. Men med det relativt korta avståndet från föregående skärpning så kan det vara värt att komma hit. De fina stigarna mellan fyndigheterna gör det relativt enkelt att ta sig omkring. Länk till Google Maps finns såklart nere i beskrivningen av det här kapitlet. På 14:e placering hittar vi Näsudden. Här finns verkligen dramatiska klippor, men det är svårt att urskilja vad gruvverksamheten egentligen var. Det är faktiskt en väldigt fin miljö runt omkring här, men det är mer spännande att ta en titt på LOs kursgård borta vid Täljeviken som finns i närheten. Där faktiskt Olof Palme och Yassir Arafat möttes en gång i tiden. Mitt bland bostäderna på Orkidévägen så syns det klart och tydligt att naturen är påverkad av människan på något vis. Men inga självklara spår av stenbrytning annat än stora klippor och lösa stenar som finns ungefär överallt här. Gruvan i Österskär hamnar på 16:e och sista plats. Det här är en privat tomt och inga besök önskas. Men det här har varit ett imponerande gruvhål en gång i tiden som är hela 20 meter djupt. Det sägs att ett järnvägsspår ledde från gruvan till en fartygsbrygga nere vid stranden. Idag är såklart hålet vattenfyllt. Som jag nämnde i början skulle vi ta oss till en gruva för er som gillar att gå djupt in i berget. Kruxet är dock att den här gruvan ligger i Vaxholm och inte i Österåker och därmed diskvalificeras. Men då Vaxholm tillhörde Österåkers kommun under 9 år så gör vi ett undantag. Ytterby gruva är en världsberömd gruva med anor från 1700-talet och man bröt fältspat och kvarts i nästan 200 år.
Ytterby fältspat hade en låg järnhalt som gav ett riktigt vitt fint porslin. Gruvschaktet är hela 170 meter djupt och Ytterby gruva är dessutom känd över hela världen tack vare sin rikedom på mineraler med sällsynta jordartsmetaller. Här hittades flera grundämnen varav 4 har fått namn efter platsen: yttrium, ytterbium, terbium och erbium. Gruvan ligger på Resarö strax innan Vaxholm. En trappa leder upp till berget där brytningen pågick. Längs trappan finns stora varphögar med fältspat och kvarts. Dagbrottet är inte mycket att se, för här har Försvarsmakten förseglat gruvan med en tjock betongmantel. Precis som Härsbacka och Isätra gruva användes Ytterby gruva som en drivmedelslagringsanläggning under kalla kriget. Anläggningen byggdes efter lärdomarna efter konverteringarna i Österåker, men med ett högre fortifikatoriskt skydd. Föreningen Ytterby gruva har ibland guidningar i berget, så håll koll på deras hemsida. Annars kan du se avsnittet där jag utforskar hela anläggningen med tunnlar och bergrum. Länk finns uppe till höger och i beskrivningen av avsnittet. Beredskapstjänstgöringen under andra världskriget samt sjukdomar gjorde till slut att fältspatsgruvan i Härsbacka blev olönsam. Men 1948 fick gruvan ett helt nytt liv, men det är som sagt en annan historia. Som alltid, tack för att du kollade. Under stone and soil, dark and deep, cold breathing air of forgotten heats. Miners chanting